Från Ljusholm till Åres fjäll, dit han drog, dit han drog. Och mötte Tora på en krog, och bedrog, och bedrog. Under annat namn han gick, en helt vanlig knickedick. Sen i sängen snabbt han sedan henne fick av. Och nu så ska ni höra om du känner lusten och det kliar ut i pungen. Ta i för kungen från det land om du är nöd och tvungen. Men vill du sända goda råd så fråga gärna kungen Jonas Bergström. Jag sa han fick ett lustigt slut för matte var det slopet. Pressen de var glada för de fick den stora skopen. Nu kan man säga att du sketet i det blåa skåpen. Jonas Bergström.